tänker på börsen, då kopplar man nästan med Jerry för det mesta. Därför du har varit här ganska mycket. Så här, det är Stockholm och så här. Vad är det som drar till börsen? Ja, för våran del så är det väl en fråga om vi ville lira. Fast sen så är det är ett bra hak att lira på. Det är en bra lokal. Så det är kul att lira. Är det någonting särskilt med att det är just i Stockholm eller? Ja, det är ingen nackdel att det ligger i stan för oss. Men fast det är inte bara det, utan sen är det, man kan ju ta ut svängarna lite mer här än vad man kan göra någon annanstans. Man kan använda lite fler lampor och så. Ja. Får man repa hur länge man vill och så. En av dina största idols är såklart Elvis. Så kan man tänka sig, om han hade gjort någon show idag, tror du att den skulle se ut som din? Nej, det tror jag inte. Hur tror du att han skulle göra sin show nu i dagens läge? Nej, ingen aning. Det skulle ha varit någon variant på det han gjorde sist. En sån här fantastisk karriär, så här. Du är en del av svensk musikhistoria kan man säga. Om man tänker tillbaka, vad kan du se tillbaka till er mest stolt över? Eller som du har ett bäst minne av? Det vet jag inte. Det är man... Man tänker nog inte sådär, utan det... Man lirar ju mest för att man tycker att det är kul, sådär. Och... Nej, jag tycker det är skitkul nu, så att man vill inte jämföra sådär. Okej, ja visst. Jag tänkte säga, utav de här tre showerna på börsen, vilken är din favorit som du tycker är mest slagfärdig, som du är mest nöjd med? Ja, även om jag inte tyckte det var den här, så skulle jag ju säga det för att hålla färgen. Och... Fast jag tycker att det här är roligast, det som vi gör just nu. Men jag tyckte de andra var skitkul också, så att... det... Man ska nog inte sätta någon för den andra, så där. Det gäller att se till att vara kul när man lirar, det är det som är grejen. Tom Jones har ju nyss kommit ut med en sån här platta som är ganska tung, så här blandar med techno och jazz och blues och rock and roll och så här. Tror du att du kommer att göra någonting liknande så här? Nej, definitivt ingen jazzbergen, för det är inte min grej. Rhythm and blues. Fast, men
det man är ute efter i första hand, det är bra låtar, och sen så får det bli som det blir lite grann. Men vi har inte tänkt någon speciell inriktning eller sådär, utan man letar bra låtar och sen så gör man. Ja, vi håller på att leta låtar nu, men när vi är klara vet jag inte, det är väl någon gång nästa år. Sen sist tänkte jag, du kallar det här The Very Best Of. Är det typ din pangfinalturné eller kommer det komma mera? Tänkte jag säga namnet The Very Best Of, Jerry Williams. Det är nog Allan Evans som har hittat på att det ska heta The Very Best Of. Men, nej, varför? Jo, därför att vi började snacka om att vi skulle ta grejer från ända tillbaks från 84 när vi var här första gången. Och sen blev det väl inte riktigt så, utan vi gjorde ungefär som när man gör en platta. Vi plockar ihop låtar som vi diggar och sen så gäller det att få dem i rätt ordning. Ja, okay. Då är bara två stycken saker kvar. Är det någonting som du skulle vilja hälsa till dina fans där ute bara rakt av? Nej, jag vet inte vad det skulle vara. Kan hälsa till alla.